Hej och välkommen till Vimikke Kärmi. Jag tänkte visa lite på ett exempel på ett av våra servicekit som vi säljer och lite vars grejerna sitter, vad som ingår. Det här är till exempel för en 1000 timmars service. Och då har vi bland annat när man öppnar upp det. Jag lägger undan handskarna. Till exempel kupéfilter till hytten. Vi har även ett dammskydd för kylan den bakre. Ett till dammskydd in i hytt. Multirem. Jag lägger in i lådan istället. Multirem, fläktrem. Sen börjar det komma till lite filter, bland annat oljefiltret. Jag kan öppna upp så kan jag visa lite placering på dem också. Den här är rätt lätt att förstå i och med att katt, motor, oljefilter. Om du kommer med här. Det här gör ju oftast i samband med byter motorolja. Vi har en sektion för det också, men bara en placering till exempel. Sitter där nere. Kan vi ta ett annat filter också. Till exempel vi har ta bägge två. Som ett exempel. Bränslefilter. Följer även med packningar. Ser ut så där. Bränslefilterhållaren sitter på vänster sida färdriktningen. Den har det här. Har en O-ring här uppe på behållaren. Ligger in i kittet. Och även en tätning på själva filtret. Ett annat filter vi också har på den här sidan, det är vårat finfilter. Ett hydrauloljefilter. Då lossar du själva behållaren därifrån. Nu är han plomberad, men det är ett insatsfilter. Ta ut den, lyft ut den i koppen, tillbaka med den nya, skruva fast det igen. Vad har vi annars för lite roligt? Vi har även här till exempel vad som ingår i servicekit 1000 timmar. Andningsfilter sitter uppe på tank under den här plåten. Men ska du byta det, då har du ändå tagit bort tanken. För det här är returfiltret vi har i hydrauloljetanken. Sitter även det under plåten på tanken. Utöver det till exempel i ett servicekit, då kan vi ha 1000 timmars, till exempel en packning, ventilkåpan på motorn. Och det är lite vad som kan ingå i ett servicekit. Vi har ju olika timmar på. Vi har 200 timmars, 500 timmars, 1000 timmars. Lite olika omfattning. Ett 200 timmars, 500 timmars har lite enklare. Det är bara att det är ett par enstaka filter. Kanske en fläktrem. Men det finns om du går in på EPC:n och kollar vad som ingår i servicekitten. Som exempel för att visa var remmarna sitter och vad som går till vad. Nu sa jag tidigare att det här var fläktremmen, men jag får backa på den. Det här är remmen till AC-kompressorn. Sen sitter här, AC-kompressorn sitter där. Remmen går mellan kompressorns remhjul och till vevaxeln. Den andra remmen, multiremmen,
driver fläkt, driver vattenpump, driver generator. Sitter här emellan, syns även på andra sidan. Här har vi till exempel samma rem. Du ser att den går mellan vattenpumpen till generatorn ner till vevaxeln. Och som jag tänkte visa även lite olika filter som även gick i kittet. Som jag sa, dammskydd för hydraulkylare och kondensor. Det kommer med. Sitter här bak i. I den här lådan har vi oljekylare, även AC-kondensor. Bakom det här gallret sitter samma dammskydd. Här har vi hyttens inluftsfilter. Ett utav dem sitter i en låda under stolen. Jag vet inte om det syns lika väl, men här under sitter filtret. Lite mer exempel på filter, vad som ingår i 1000-timmarskittet. Luftfilter för luft in i hytt. För luftintaget. Sitter bakom den här plåten, lossa den skruven, lyft upp den. Då har du filter sittandes där. Sen de sista två som ingår i kittet, det är ett dammskydd. För huvudsidor. Se till exempel här. Då har du snabbskruvar, du lossar. Så byter du ut dammskyddet när det blivit antingen för tätt eller skadat. För att fortsätta, lite andra filter som ingår i 1000 timmars servicekit. Nu ligger han packad i en låda. Luftfiltret. Ta inte fram det, men han ingår i kittet. Sitter bakom det här locket. Bara ta in, ta ut och så stoppar in ett nytt igen. Gäller bara att centrera så du får den på plats. Så ja. Se till att ha dräneringen neråt. Ifall det skulle bildas kondens när maskinen står. Och ett annat mindre filter som också följer med i kittet. Nu vet jag att det syns dåligt i den här påsen. Ett litet vattenavskiljafilter. Till dieselkretsen. Då sitter vattenavskiljaren här. Då drar vi diesel från tanken genom här och så in i motorn. Då har du i koppen här så sitter det här filtret där inne. Får man dränera koppen, skruva loss den, byta filter, skruva tillbaka. För mer info så hänvisar till servicemanualen. Där står allting detaljerat. Också som ett sista exempel, utöver vad vi kan ha i ett servicekit, så har vi även kan erbjuda första hjälpen-lådor. Eller ifall vi har en utökad del i servicekit. Till exempel som här på den här beställningen. I förebyggande syfte tog han med en cylinder. Vi har samma cylinder till styrning som till stabilisering. Så bra hemma på hyllan ifall det ska gå sönder. Lätt att byta. Snabb att byta. Ja. Som ett exempel, nu är det igenplåtat, men den här cylindern går till exempel
Här till midjestyrningen. Nu har en låda i vägen för han. Och även här bak till stabiliseringen. Ja, det var lite om servicekit och lite andra förnödenheter som vi kan erbjuda här på VMEC.